ser rätt sorgligt ut när man går här. Ser det. Man börjar ta ut fönster och fönsterkarmar. Stora hål. Skapar tomt i fastigheten. Det skulle bananhuset i Roslagsnäsby ska rivas. Bit för bit monteras den gamla kåken ner. Här i denna änden på huset så alla fönsterutor med karmar uttagna. Det är längre bort, närmare stationen. Så de inte hunnit göra detta ännu. Bananhuset hade visst kulturhistoriskt värde enligt den dokumentation som har gjorts av kommunen inför rivningen. Kommunen har bestämt att försöka bevara en del av de material av bättre kvalitet som fanns i huset. Ett exempel på det skulle kunna vara kolmårdsmarmoren som fanns i trapphuset. I flera lägenheter fanns fortfarande inför rivningen originalkök kvar. Lutande överskåp som är så typiskt för 50-talet. Kommunalråd Johan Algernon, ordförande i stadsbyggnadsnämnden, har också sagt att man ska försöka bevara det typiska gula teglet på något sätt och förhoppningsvis kunna återanvända det någon annanstans i Roslagsnäsby när den nya stadsdelen växer fram.